finns en himmel där Guds barn för evigt ska få bo. Är den inte gjord för bara änglar? Finns det rum för alla människor som tror? Jesus har berett en himmel. Snart ska alla frälsta resa hem. Det ska ske när Jesus kommer. Då jag önskar resa hem med dem. Jag står vid himla porten. Han ska säga välkommen, min vän. Då för evigt är jag hemma. Aldrig ska jag lämna himmelen. Jesus sa, var ej orolig. Tro på Gud, men tro också på mig. Om jag går, jag kommer åter för att hämta dem som tror på mig. Han ska stå vid himla porten. Han ska säga välkommen, min vän. Då för evigt är jag hemma.